hur? Ingen står. Jag vet ingen står. Jag vänta. Ja, men håll käften. Bara ni håller käften. Jag ska lägga den där. Hallå, akta filma. Axel. Vi går och festar lite. Hallå, kolla filmen. Nej, vi går ut för helvete. Hallå Henke! Ja, det är inte ses kul. imorgon! Henke! Henke! Ja men kolla min kamera. Nej men fan vad fett, eller Nokia. Högervarv. 510 liksom. Ja men du! Adam! Vi ska ju för fan till The Rock för helvete. Henrik! Kom nu för fan! Kom nu! Nej, akta. Jag måste bara pissa. Ja men låt Adam spy i fred. Gå härifrån. Käften! Henke, jag må avstå. Kom nu. Så här. Henke, kom och hjälp bara, jag pallar fan inte. Kom i alla fall i soffan, det vill inte. Fan Henke, vi måste dra ut. Du, Henke. Jag tar bort det. Nej. Då du bort det så bara trycka och så. Fan, du började spy tidigare med mig. Fan, vi spyr. Du måste gå ut. Vi måste snacka lite. Hallå, idiot. Axel, din hatt är i vägen för kameran. Cox. Adam, jag hatar dig. Adam! Adam! Du är kass. Åh, vad äckligt. Adam! Kom nu. Ja, men det är väl inte så svårt. Jo visst du. Adam, vem var ju Jag såg det. Du, det är så jag. Ja, vi är med på film. Ja, säkert. Jag tror det var efter det har tagit slut. Ja, sen efter... Synd. Fan, efter tror jag typ bara 2... Men jag har fått med när du typ välter stolar Och spyr och... Ja, vilken jävla fors. Det är precis som på film. Ole fucking rocking fucking star!